Med Julia Lensen som ska prata om infektionsverktyget. Och, jag som jobbar med patientsäkerhet tycker att detta är ett jättebra verktyg som vi kommer få stor nytta av framöver i alla fall. Så, Julia, varsågod. Tack. Hej, Julia Lensen heter jag. Jag är infektionsläkare och jobbar med stramar också på sjukhuset. Stramar står ju för samverkan mot eller samverkan för rationell antibiotikaanvändning. Och då har vi fått lite nya verktyg här på senaste tiden. Om vi nu ser till agendan här så tänkte jag först prata lite om vad infektionsverktyget är. Varför det behövs. Sen lite om antibiotikaresistens som allmänt problem och kanske här i mer lokalt också. Och om antibiotikabruk och sen lite mer konkret hur man kan använda infektionsverktyget här på SKAS. Nu ser jag att det är en som förskriver antibiotika är i alla fall i rummet här. Så då har man ju stött på infektionsverktyget och vet vad det är. Men för det andra så tänkte jag ändå gå igenom så att säga, vad det är, hur den är uppbyggd och vilken funktion den har. Så infektionsverktyget finns ju sedan 2014. Då infördes detta nationellt, ja 2014-2015 nationellt i hela Sverige. Men Västra Götalandsregion införde detta april-mars 2014. Det är ett IT-stöd för kontinuerlig registrering av vårdrelaterade infektioner och orsaker till antibiotikaanvändning. Och syftet är ju att det ska vara ett hjälpmedel för vården med att minska vårdrelaterade infektioner och optimera antibiotikaanvändning. Och detta har ju framtagit med hjälp av så att säga, SKL och sen ett IT-företag som har tillverkat detta. Och det är uppbyggt på detta sättet att det finns ett registreringsmodul som är kopplat till Miljos läkemedelsmodul. Så överförs data därifrån till en nationell databas. Och sen finns en webbaserad programvara, det är rapportverktyget. Där man med dess hjälp man kan ta fram rapporter ur infektionsverktyget. Och det kan ju göras av vem som helst. Nu står här behörigt på respektive klinik. Om man är behörig, då får man även också ut persondata, personnummer. Annars så kan man ju ändå få ut så att säga, vem som helst på hela sjukhuset kan ju med hjälp av sitt kort logga in och få ut identifierade data. Det är inte bara så att säga, antibiotikaordinationen som överförs till databasen, men även vissa andra saker. Som till exempel åtgärdskoder, operationskoder, vissa riskfaktorer som kateter eller CVK. Det som ordinatören sen ser, det är egentligen två eller maximalt tre bilder. Så det går ju ganska fort att så att säga, registrera detta. Det är inget stort ingrepp i verksamheten. Först, när man är inne i läkemedelsmodulen, skriver en ordination på ett antibiotikum. Så innan man kan göra färdig den så kommer den första rutan upp. Där man måste välja mellan tre olika saker. Sammanhetsförvärvad infektion, vårdrelaterat eller profylax. Och sen beroende på vad man klickar på så öppnar sig en jurygardin. Och det till höger ser ni den rullgardin som ändå går lite längre ner för samhällsförvärvade infektioner. Och samma är det ju för vårdrelaterade eller profylax. Och så klickar man bara på skicka och så har man gjort det. Så mer gör inte så att säga, läkaren när den ordinerar antibiotika. Så det är ja, ett till två klick. Så det är inte mycket. Det har inte kommit, för det var ju någonting som man varit någon få farhåga i början, så här kommer det störa verksamheten, men det gör inte det. Sen finns det
En annan situation också. För infektionsverktyget kommer ihåg eller har registrerat alla antibiotikaordinationer de senaste 30 dagar. Så om det redan finns en antibiotikaordination så blir man tillfrågad om den nya antibiotika som man sätter in ska kopplas till samma infektion eller till tidigare ordination eller om det är en ny infektion. Och då får man upp den här bilden. Och då ser man att den här personen hade fått antibiotika den 10/10 för en samhällsförvärrad lunginflammation. Den 12:e hade han fått profylax vid 3 olika tillfällen. Ja, och sen så där. Då får man ju välja ur den listan. Och när man har valt en rad så tänds den där knappen och så kan man välja detta. Vi har noterat hos oss då att det skulle finnas en förbättring om man ändrade den dialogen lite grann. Eftersom det är väldigt, väldigt vanligt att kollegor klickar på det som är förvalt, registrera ny. Man ändrar beredningsform ja. Från parenteralt till parenteralt eller byter antibiotika för samma infektion. Även om det står där, man läser det noga. Va? Eftersom det registrerar ny i det här läget, ändrar det, bara knappen. Precis. Ja, för den är redan förtänd. Ja. Det är någonting som här... Om man ändrar det, för vi ser ju det nu, att vi får dubbletter när vi går i statistiken. Ja. Ja. Och det beror på det där. Det är ett problem. Det är känt. Sen är det också någonting att man ska ju... Även om man har valt fel diagnos ifrån början. Att man väljer, så att säga, vi ger antibiotika för en lunginflammation. Tror vi att patienten har. Men det visar sig sen att det är en bök. Då ska man ju inte ändra här heller, för då blir det också en dubblett. Vi behandlar ju fortfarande samma infektion, fast vi har ändrat diagnosen. Och det är ju så att här, det är inte självklart heller. Men det ska, som jag har förstått det, så ska man försöka att man kan kunna ändra detta nu. Om det kommer en ny version någon gång under året eller nästa år. Framförallt att man ska kunna ändra diagnosen. Och sen tycker jag, hoppas jag också att de gör något annat där åt knapparna. För det är ett problem. Alla stapeldiagram blir tokiga på så sätt. Ja. Det sänker förtroendet av systemet. Ja, absolut. Ja. Det är inte så att säga självförklarande eller... Utan det är en typ människa-maskin-interaktion ja. Som man inte har tagit hänsyn till mänskligt beteende. Nej. Men det är ganska enkelt att hjälpa. Så det handlar bara om att tända väl registrerade. Så att båda är valbara och helst lägga väl registrerad först. Då. Som förvalt, precis. Nej, som förvalt, utan först. Ett edge där till vänster. Ja. För att här är det som jag uppfattar att rullisten bara talar om vad som har varit och inte påverkbart. Och eftersom det inte tänds förrän man går in och markerar. Ja. Eller att man också skriver registrera ny. Det kan ju betyda vad då ny. Det är registrera ny infektion. Precis, registrera ny infektion och registrera ny antibiotika. Ja, ny ordination, precis. Det finns en tydlighet i knappens betydelse. Så att man borde skilja på det där, liksom, registrera ny infektion och fortsätta aktuell information. Aktuell infektion, något som är mer förklarande i de här två knapparna. Och det är också så här att, om vi ska ta den, kan vi ta de här sakerna nu? Jag tror att vi hinner. Det är så att om man har om vi har mallar, ordinationsmallar, där det finns med antibiotika. Och då kommer den här dialogen upp och man kan inte avbryta den. Om man har en mall som innehåller antibiotika, för profylax till exempel. Då ska just den här patienten ska inte ha profylaxen. Så skiter det sig, man får med det här i alla fall. Ja. Alltså det är ju mallen, du menar att i mallen så finns ett antibiotikum som du inte tänker använda och då måste du ändå genomgå det här vilket då inte blir så du kan inte makulera raden här. Nej, här finns ingen väg tillbaka. Det, i så det, fall det, är det... Man kunde makulera rader. Ja. Undrar om inte detta är på gång också. Och det tredje med den här dialogen är att om man vill utbilda detta och ta en testpatient, alltså 08 eller 12 då. Så kommer den här också upp. Och då kommer den också bidra till statistiken.
Är ni med? Ja. Testpatienter kommer med i din rapport. Ja, jag misstänker det. Att det är så. Och det är inte bara jag som kan komma åt en patient. Det är många. Som kommer åt test som test, precis. Ja. Ja. Mm. Men det skulle man kunna ha att systemet tillät att man kunde visa det på ett test utan att det gick in i statistiken. Ja, fast jag tror det spelar ingen roll. Fast det tror jag inte att det blir stora poster egentligen. Men det beror på, absolut, egentligen är det. Ja. Det gör ju att man inte vågar visa det på annat än på riktiga patienter då. Man ska utbilda kollegorna. Precis. Så det finns utvecklingsmöjligheter där. Kan vi lugnt säga. Men det var så att säga det som ordinatören såg. Och sen, nu bara kort, jag kommer lite mer in på detta sen, det är det som den andra personen, rapportframtagaren, får som sin första vy när man loggar in i infektionsverktyget. Nu är det här min startsida. Då har jag lagt, då kan man ha möjlighet att lägga dit 4 rapporter som man gärna vill se, som man tycker kanske är de viktigaste eller de man använder mest eller sådär. Och sen har man olika flikar där uppe där man kan skapa sina rapporter, dela rapporter. Det betyder att jag kan lägga dit några rapporter som per automatik skickas ut varje vecka, varje månad, varje kvartal till en definierad så att säga, grupp där man skriver själv e-postadresser och väljer detta. Sen finns det någonting, de två här har man bara om man har det som kallas för medarbetaruppdrag, att man kan se hela personnumren också. Då kan man koppla en infektions- eller en antibiotikaordination till en åtgärd, till exempel till en operation eller till en CVK-insättning. Och sen finns det någonting som heter registerutdrag där man kan få så att säga hela Excel-filer med allt som matades in i infektionsverktyget. Men jag, när det är den här kopplingen till åtgärdskoden då, så är det Emiliors åtgärdskoder eller Envis åtgärdskoder? Det är miljor. Det är bara miljor. Så det gäller hur man kodar i miljor. Så bra som vi kodar i miljor, så bra som vi ordinerar i miljor, så kommer det in här. Så väl vi så att säga väljer de här diagnoser på detta sättet skaffar vi ju datamängden. Problemet för oss är att vi använder miljors läkemedelsvolym för läkemedelsordinationer för förlossningsvården. Men där har vi obstetrics. Sett åtgärdskoderna och diagnoskoderna. Då tappar man ju då. Och då kommer inte in i miljor, då kommer in i Elvis sen, men inte miljor. Då kan vi inte se dem där. Men om vi nu pratar lite mer så här, varför behövs infektionsverktyget överhuvudtaget? Det är ju för att motverka eller försöka bromsa antibiotikaresistensen och för att öka rätt antibiotikaanvändning. Så jag tänkte prata lite om antibiotikaresistensen och antibiotikabruket här. När vi först pratar om antibiotikaresistens så kan man ju först prata om det var som är bra med antibiotika. För utan antibiotika skulle vi inte kunna ha dagens sjukvård på detta sättet som vi har det. Utan antibiotika skulle vi inte kunna ha någon vettig cancerbehandling med cellgifter. Och lite nästan så att säga organtransplantationer vore ju så där uppe också. Vi har ett kraftigt immunsystem på så att säga nedsättande behandlingar vi ger patienterna. Man slår ut immunsystemet och gör dem mottagliga för alla möjliga infektioner. För sina, så att säga, sin egen bakterieflora men också mer mottaglig för omgivningsbakterier. Proteskirurgi skulle vara omöjlig utan antibiotika. För det finns ju komplikationer i form av infektioner. Men samtidigt så ger man det ju också som profylax vid proteskirurgi. Samma med neonatalvård. Komplicerade förlossningar. Nu varför jag har tagit en bild från Anna, varför gonorré, just gonorré med det har jag aldrig förstått. Men då har man ju en ruta till i alla fall. Och sen våra vanliga infektioner som man ändå har minskat dödligheten på.
Så det är dagens medicin. Men allt detta hotas ju faktiskt genom uppkomsten av sådana här superbacks eller killabakterier eller hur man nu vill kalla dem. Och de, det är ju inte så att säga någonting som har kommit nu de senaste veckorna. De har ju funnits sen kanske i större utsträckning sen ja, egentligen några år efter att man införde penicillinet, så upptäckte man ju att det fanns resistens mot penicillin också. Så de har ju funnits, men de har ju ökat i antal. Om man tittar hur det ser ut till exempel med resistensen hos E. coli på hela världen, så ser man det som är mörkt, ju mörkare ju sämre. Det gråa, från dessa länder har man ingen data, så därför är de gråa. Det betyder inte att det inte finns. Skandinavien klarar sig ju ganska bra. Men det är väldigt glest befolkat här. Var bor de flesta människor i världen? De bor ju i Asien. Var finns de flesta infektioner? De finns där. Var den vanligaste så att säga, bakterien som orsakar infektioner? Det är E. coli. Så att säga, så börden utav resistensen är ju otroligt hög där. Om man tittar här, så det är upp mot 100% i vissa ställen som är ESBL-producerande E. coli. Och det är det man menar med resistent E. coli. Det är sådana här ESBL-producerande E. coli. Det betyder att de är inte känsliga mot för våra vanligaste antibiotika. En fråga, varför är det Ryssland så mycket också jämfört med det och inte heller så? Nej, men då det är dålig antibiotika policy användning. De har stora problem, jag tror jag, på alla områden så att säga, med resistenta bakterier. Tuberkulos är ju hemskt ut till exempel också. Mycket resistens där. Inte så väl fungerande sjukvård. Väldigt fri eller oreglerad antibiotikaanvändning. Ja, liknande ser det ut för MRSA. Men också. Ja. Så att säga, så det är så att säga, dagens läge helt enkelt. Och om man vill översätta det här också i pengar, så är man ju, så finns det ju vissa människor som har räknat på detta. Och kostnader är höga om man nu beskriver dem i dödlighet eller i pengar. Men så att säga, det är otroligt många så att säga, nyfödda där i Sydostasien som dör varje år på grund av en ESBL-sepsis, en neonatal-sepsis av någon multiresistent klipsiella eller E. coli ESBL. Och vi har ju även i Sverige haft små utbrott på nio avdelningar av sådana multiresistenta bakterier. Så det här ju, det är inte bara där. Kommer ju hit också långsamt. Och på EU-nivå så räknar man att det är 25 000 döda per år, motsvarande 1,5 miljarder euro per samhället. Hur man räknar riktigt detta, det vet jag inte. Men någon har räknat på detta. Och WHO har ju erkänt för några år sedan att antibiotikaresistensen är en major threat to public health. Så det är har ju kommit högt upp på deras agenda, inte bara så att säga utrota tuberkulosen och malaria och sånt där. Men det är ju ett av deras höga mål också. Men om vi tittar, hur ser det ut här? Och där har vi detta, har vi lite fall nu här i VG-regionen. Hur det har sett ut de senaste åren. Stapeln för det är en bild som jag tog ifrån förra året. Jag hade inget nyare. Då slutade det i september 2015. Det är ju därför att så här, det saknas ju en hel kvartal. Men om man skulle extrapolera så inser man ju att så här, såväl den gröna som den gula stapeln skulle med lätthet hamna i samma nivå som 2014 års eller till och med högre. Då ska vi se de gula staplarna. Det är ju MRSA. Och det är ju det som man mest kanske är medveten om, eller för väldigt lång tid har varit medveten om. Det vi här åtgärder, så här
restriktioner för patienten. De är ju en pärl hos oss och sånt där. Man ger dem förhållningsregler och allt sånt där. Det gäller för MRSA-patienter. Och det har ju ökat lite grann. Kanske en, ska vi säga, en fördubbling på 10 år på MRSA. Nästa röda stapeln vi är i, det är vancomycinresistenta enterokocker. Det är ingen stor post. Det är så små siffror att det kan man inte säga om det är någon trend eller inte. PNSP, det är penicillinresistenta pneumokocker. Det är ingen stor sak heller. Men nu kommer de ju. De gröna, det är ESBL. Och de har ju verkligen, det är ju en linjär trend kan man säga. Och där har vi ju inte, så att säga, dessa patienter har ju inte alls samt, den lyder ju inte under smittskyddslagen som MRSA gör. Så de har ju ingen pall hos oss, de får inga direkta förhållningsregler. Visst ska de ju med fördel oftast ligga på enkelrum på sjukhuset, men det går ju inte för alldeles för många. Men om man har riskfaktorer så ska man ju göra detta. Så där, det är ju den stapeln som ökar mest. Och sen har vi ändå den mest fruktande variant av ESBL, och det är ju ESBL karva, det är när de inte är känsliga för carbapenema längre. Det vill säga för metronym. Så ser det ut. Även här, så att säga, i lilla Sverige, i lilla Skaraborg, ökar det. Om vi nu tittar på antibiotikaanvändningen då. Nu tog jag inte med hela världen för jag tyckte det är irrelevant. Och data är ju så opålitlig, eller ja, ganska opålitlig också. Men det finns ju data för hur vi använder antibiotika här i regionen. Och dessa bilder är här från regionala strama. Och det är den översta linjen, den blå, är den totala förskrivning till alla folkbokförda människor när patienter är i VGR. Och det här är väl kvartalsvis är punkterna. Och där ser man, det börjar här kvartal 1 2012 och slutar, nej, det är månad, nej, det är det här. Det är månadsvis. Januari 2012 till augusti 2016 är det. Månadsvis antibiotikaförskrivning. Och där ser man en total nedgång. Det har ju funnits det här målet för sånt här 250 recept per 100 000 invånare inom hela Sverige, att man skulle eftersträva detta. Så man har ju gjort ganska stora insatser i primärvården för att få ner antibiotikaanvändningen. Och där kan vi se, så att säga, målet är 250 recept. Nej, det är andra siffror. Men så att säga, en tydlig antibiotikanedgång. Och primärvårdens andel ifrån all antibiotikaförskrivning är den röda linjen. Där ser man ju en tydlig trend neråt. Däremot sjukhusförskrivningen ligger ju, det är den gula linjen här, den ligger ju jämnt och stadigt där. Så där hade inte hänt någonting. Och den gröna är tandläkare, specialister i öppenvård och sånt där. Det är ingen stor post heller. Så att säga, all minskning av antibiotikaförskrivning här i regionen har ju skett på primärvårdsnivå och ingenting på sjukhusnivå. Om man nu tittar bara på sjukhusen och deras förskrivning av intravenösa antibiotika ifrån kvartal 3 2014 till kvartal 2 2016, så ser man, så att säga, hela VGR-snittet är den här linjen. Och där får man ju verkligen inte till någon nedgång i trenden om man tittar på den linjen. Det är ju snarare en, så att säga, lätt lutning uppåt. Och där är de olika sjukhusen. Där är Skaraborg ligger väl, ja, lite under. Och sen kommer den där precis till, så att säga, regiongenomsnittet. Och om man nu tittar på det här är och det här är rekvisitionsdata, så det är allt detta som jag visat nu, dessa data är ifrån apoteket. Det är inte infektionsverktyget, men det är ifrån apoteket. Om man tittar nu på hur de olika sjukhusen fördelar, så att säga, sina antibiotikaklasser
inom sig och hur mycket de förskriver, så får man den här bilden. Och det här är kvartal 2 från 2016. Där alla sjukhus är här till höger och vi är den här stapeln. Om man går nerifrån och uppåt så är det blåa är ju penicilliner, det orange är cefalosporiner som cefotaxim. Sen det gråa är piperacillin tazobactam, det gula är carbapenem, det vill säga meropenem. Det blåa är aminoglykosid, det vill säga nepsina och övriga. Och nu är det bara parenterala antibiotika, så intravenösa antibiotika. Och man eftersträvar ju en, så att säga, en minskning av cefalosporina eller en låg cefalosporinanvändning, för det är just den som selekterar för multiresistenta bakterier och en hög penicillinanvändning. Och de sjukhus, så att säga, Sahlgrenska är ju så att säga en särklass, för de har ju så många specialpatienter. Men om man jämför, kanske ska det vara ett sjukhus med ett NÄL eller Södra Älvsborg som har ungefär samma storlek och upptagningsområde och så att säga inriktning. Så ser man ju, här är NÄL och här är Borås. Så ser man ju att vi ligger nog ändå lite lägre på penicillinanvändning och har en ganska bra cefalosporinanvändning, eller ganska bra menar jag, ganska hög. Och också ganska mycket carbapenemer. Men vi har ju ändå ungefär samma patientunderlag som de andra sjukhusen. Så då kan man ju fundera över vad gör vi eller vad gör de? Eller finns inte det utrymme för förbättring här helt enkelt? Och det tror jag att det finns. En kommentar där, den är ju lite lurig, för att SES exempelvis där ser ut som om man har väldigt hög förskrivning av antibiotika. Men det är ju avhängigt att det är dygnsdoser och det är penicillinerna som har fler doser per dygn som gör att den stapeln blir högre. Men det är egentligen eftersträvansvärt då, för de har mycket penicilliner i detta då. Så att för SES del så ser det illa ut då. Men även om man nu går tillbaka till SES, det här är ju PDD där man har räknat ner penicillinet, så ligger den fortfarande förhållandevis hög ändå. Så det är inte bara det. Det är inte bara det, nej. Men den här låstapen ska vara så låg, som, eller så hög som den möjligt. Den låga är nog gärna så hög som möjligt. Den gula så liten som möjligt. Som typ nu. Och sen den orangea också. Jag menar, allt vissa behöver ju det, det är ju självklart. Men man kan ju se över så att säga verkligen vilka som behöver ha cefalosporina eller carbapenema eller inte. Är det SES också ungefär samma sammansättning hos oss med specialiteterna olika? Och upptagningsområde så att säga, och vilka specialiteter som finns så att säga, och kliniker som finns. Det är nog NÄL och SES och SKAS är nog ganska jämförbara. Det är lite vårdplatser hit och dit, men inga stora skillnader. Men om man nu tittar så här, nu var det ju så här, delvis resistensdata från olika källor, så antibiotikabruk från apoteket. Men om man nu ser så här, hur det ser ut, om man tar fram antibiotikabruk och infektionsverktyger. Och där tog jag fram nu en rapport här för Skaraborgs sjukhus, och det här gjorde jag ju någon gång där i slutet på oktober. Så det är inte hela oktober tror jag som är med det. Men i alla fall 2/3. Så jag gjorde, ska vi säga, jag gjorde kanske 25 oktober eller något sånt där. Och då tittade jag på vilka antibiotika förskrivs för samhällsförvärvad lunginflammation på hela sjukhuset. Är det recept? Nej, det här är ju det är alla antibiotika, så det är såväl parenteral och sådana som man har ordinerat i miljöer, så att säga under inneliggande vårdtid. Tabletter, precis. Tabletter och intravenös. Det här har vi också, det är så lite där uppe så jag måste läsa upp det. Det blåa är penicillin, amoxicillin, doxifarm, cefotaxim, piptas och sen kommer resten här.
det här är övriga. Men det finns så att säga, förstahandsbehandling för en samhällsförvärvad pneumoni är ju penicillin. Det är så att säga vidatagen, det är riktlinjer, det är rekommenderat. Och där har man satt ett mål i så att säga VGS patientsäkerhetsplan också, att man ska här efterskriva minst 55% penicillin för samhällsförvärvad lunginflammation. Och här, om man räknar nu här på SCAS, så ligger vi ju ungefär på 30. Och de här 30% är ju den blåa stapeln, den här mängden utav den stapeln. Och det är ju ungefär samma för varje stapel. Vissa månader, vintermånader, är det ju mer lunginflammationer, fler lunginflammationer, så då blir det ju mer penicillin också. Men det blir ändå inte mer än 30% utav hela mängden ungefär. Ibland 25, ibland 35, vad vet jag. Och ganska mycket cefalosporiner. Så där finns ju verkligen utrymme för förbättring och minskning. Så det är ett sätt hur man kan använda infektionsverktyget. Det är ju att ta fram så att säga, data på hela sjukhuset, delar upp det per månad eller per kvartal eller per vecka. Och så får man ju bestämma själv vad är så att säga, en vettig layout. Om man har väldigt små siffror så måste man ju ta större tidsrymd eller något sånt, för annars blir det för ryckig. Annat sätt är att titta här. Här tittar jag kvartalsvis på vårdrelaterade infektioner på hela sjukhuset. Och då ser man ju också att kvartal 4 är ju inte färdig än. Det är bara hälften av kvartalet som har gått där i mitten av oktober. Och här är det också. Det kan man ju se så att säga, för det första så att säga, hur många har vi? Är det ungefär samma? Har vi någon ökning eller någon minskning på vissa? Så det är någonting man kan följa. Och här har vi också, om vi går nerifrån och uppåt, det är allt är nivårelaterat. Lunginflammation, urinvägsinfektion med feber, urinvägsinfektion utan feber, vårdrelaterad sepsis med okänt fokus, ytlig postoperativ infektion, djup postoperativ, Clostridium difficile och annan vårdrelaterad infektion. Ser man ju egentligen så att posten just annan vårdrelaterad infektion är den största. Och i den kan ju dölja sig väldigt mycket. Det döljer sig delvis vårdrelaterad sepsis med okänd fokus döljer sig där. Sen vet man att det döljer sig en del postoperativa infektioner i den. Och även ibland så här vissas, ja, så att säga, när man egentligen, det har man ju bara när man inte vet, men egentligen skulle ju så att säga, kan man förbättra här, så att säga, kan man också delvis, som jag säger, men kan man se vilka vårdrelaterade infektioner man har. Sen kan man också fundera över hur bra är vi att koda. Det har ju gjorts valideringar där vi har sett också att delvis så underskattar ordinatören vad som är en vårdrelaterad infektion. Man tar hellre diagnosen samhällsförvärvad för en vårdrelaterad. Delvis tror jag att man inte riktigt vet vad definitionen för en vårdrelaterad infektion är. Och sen är det också just det där, ja, det känns inte så kul att klicka på vårdrelaterad infektion, eller hur? Men så där, det finns ju. Så hela antalet vårdrelaterade infektioner underrapporteras. Det vet vi, med ungefär kanske kring 20%, 20-25%. Så de döljer sig i de samhällsförvärvade infektioner. Ja, man har klickt på infektionsverktyg och har gjort en klick. Det går inte att ångra. Nej. Man har klickat, oj, samhällsförvärvat, men det var vårdrelaterat. Nej. Då är det. Då kan du inte ångra detta. Nej. Nej, inte i nuläget. Det du var, jag tror du. Ja. Klick. Precis. Fel klick. Ja. Precis. Men du var, jag tror du var inte här i början när jag sa att jag tror att så att man försöker jobba med att man kan ändra diagnosen i efterhand sen också. När man har kommit på. Det kan ju vara fel eller att man har kommit
att man har klickat fel eller att man vill verkligen ändra diagnosen för att den här var ett fel. Mm. Och sen finns det olika sätt hur man kan framställa datan. Men nu var det så att säga hela SCAS. Sen kan man ju också nu om man är, så att säga, vill titta hur det ser ut i sitt eget hus. Nu har jag valt så att säga vårdrelaterade infektioner på K2, område K2, per vårdavdelning. Så man kan ju spjälka ner datan till så att säga enhetsnivå. Och så får man ju, K2 består ju av väldigt många, eller ganska många enheter. Men det är kanske inte så intressant på just palliativa enheten eller onkologimottagning eller kirurgmottagning, för det är inte relevant där. Så då kan man ju sortera bort de här enheterna och skapa sina egna grupper. Nu har vi här kirurgavdelning 2, det är ju kirurgen i Lidköping, kirurgavdelning i Skövde och urologiavdelning. Och så kan man titta så att säga, hur ser det ut hos dem. Och nu här var det, precis, det var januari till 31 oktober 2016. Hur ser det ut där? Det kan kanske vara intressant för Magnus Olsson att se hur det ser ut hos sig. Eller till exempel så kan man ju se, nu har jag här så att säga, för vilka diagnoser får man antibiotika på M1 under hela året 2015. Då kan man ju avgränsa året, alltså tiden, på ett annat sätt också. Då är det vid 2016 hela tiden, inte förresten så här hittills. Men om man nu vill titta på det hela så att säga, gångna året och se det på ett annat sätt, så har man ju möjlighet till exempel till en sån här PIE-diagram. Och då ser man vilka så att säga, patienter på medicin för antibiotika. Den största posten är 32%, är ljusblå. Det är ju lunginflammation. Följd av urinvägsinfektion, mätfiber utan fiber, KOL, exacerbation, samhällsförvärvat sepsis. Vad hade vi sen? Akut buk, rosfiber, annan hud- och mjukdelsinfektion och annan samhällsförvärvat infektion. Så de flesta patienter som får antibiotika på medicinkliniken får ju antibiotika mot lunginflammation. Det visste vi egentligen sedan tidigare, men det är bra att man kan bekräfta detta. Så det ser man. Så det var nog olika sätt att säga hur man kan använda infektionsverktyget på, så att säga, på vilka sätt man kan visa datan. Och så att säga, vem är det som kan använda detta? Det är ju verkligen, det är ju alla. Alla medarbetare kan logga in med sitt kort och få tillgång till precis dessa diagram som jag visade här. För de är ju så att säga, utan personnummer, de är ju avidentifierade. Man kan även se data hur det ser ut på, vad vet jag, avdelning 1 i Borås eller något sånt där. Så det är ju så att säga, hos vårdgivaren, och vårdgivaren för oss i det här fallet är ju hela Vigi-region. Så det kan man ju se. Man kan göra ganska kul kvinnosjukvården Borås med Skövde. Precis. På samma diagram. Ja. Ja, precis. Det kan man göra. Samma verksamhet. Ja. Då måste man ju ha kännedom lite till hur deras organisation ser ut. För vissa är ju sådana fiktiva avdelningar eller något sånt där. Men där lär man sig. Men är det tillåtet? Ja, det är tillåtet. Det är tillåtet. Mm. Det är ett inre sekretessområde vid GRS offentliga. Mm. Vård då. Inte de privata, men det offentliga. Ja. Så det har vi åtkomst till egentligen utan stora patienter och samtycke. Mm. Det kan ju vara intressant för verksamhetschefer eller för sjukhusledningen, för patientsäkerhetsenheten. Det är kanske någon ST-läkare som vill göra sitt projekt eller så där. Det finns ju så där inget topp, inget slut eller inget botten eller åt vilket håll man kan vända det. Eller hur får man till det? Det är ju så nu ska. Nu blir det faktiskt en liten, om det nu blir en konkret utbildning eller mer en inspiration i alla fall, eller någon blandning av detta med Ingmar Kvarfot som har varit ansvarig för pilotprojektet när detta infördes på, jag ska säga, i Vigi-regionen. Och han är infektionsläkare
och vårdhygieniker och jobbar på SU och på regionala Strama. Så det är ju den 2 december här, det här rummet, antingen på förmiddagen eller på eftermiddagen. Och det vänder sig till verksamhetschefer, processchefer, läkemedelsansvariga läkare eller verksamhetsutvecklare. Ja, absolut. Precis. Ja, jag är inte med här. Nej. Det blir av den här gången, eller? Vad sa du? Det blir av den här gången, eller? Det hoppas vi. Mm. Det hoppas vi. Mm. Är det en aktiv anmälan till detta, eller är det så? Nej, det är det faktiskt inte. För jag skulle anmäla mig och så fick jag svar att ingen konkret anmälan behövs. Ja, jag skickade tillbaka mejlet med en inbjudan då. Ja. Och så skrev jag att jag kommer på eftermiddagssittningen där. Ja, men jag svarade också. Ja, precis. Mm. Det förra gången så var det bestämt ett datum som blev det inte. Nej. Så, det är ju synd att man bara inriktar sig mot det. Så att även det får nästa också, det finns saker jag skulle lära mig mer. Men, ja precis, det är ju också så att säga, hur får man till det här nu så att säga, på konkret sätt? Och det är ju så att man behöver här en, eller beroende på storleken av enheten eller kliniken eller området, så att säga verksamhetsområdet. Vi har här minst en utsett person som kan ta fram data. Och sen måste man ju här en strukturerad återkoppling till förskrivarna. För annars blir det ju inte någon dialog eller någon, inte någon utveckling, inte någon beteendeändring. Och det finns mallar för standardrapporter som Ingmar Kvarfot har tagit fram. Så man kan göra den eller den personen som ska ta fram data ur infektionsverktyget. Det behöver ju inte vara en som förskriver också. Det kan, tror jag, med fördel vara en verksamhetsutvecklare. Som sen i dialog med verksamhetschefen, någon ansvarig läkare på kliniken, så att säga, interpreterar datan och återkopplar det. Och jag och sjukhusströmmar hjälper gärna till med detta. Och jag hoppas att efter att Ingmar har varit här och pratat lite, att det kanske att vi får till en skara av konkreta personer som man kan jobba med och utbilda. Och sen måste man ju, på, så att säga, det är ju varje verksamhet som måste få till sitt eget sätt att hantera detta. På M3 vet jag nu att det är planerat att man visar rapporterna nu en gång per månad på M3-möten. Och då blir det ju en återkoppling. Utvalda så att säga, kategorier, kanske lunginflammationer och urinvägsinfektioner tror jag vi börjar med. Så vi ser vad som händer. Mm, nu var tiden ut. Hinner inga med fler frågor? Jag vill lägga till att Julia är då sjukhusstramansvarig för 25% av sin arbetstid. Hon ska göra ett litet uppehåll där som jag kanske kan misstänka. Men vi håller också på och preliminärt kommer vi att utöka straman till 50% och så det är ytterligare en person som kommer att jobba med det. Eftersom vi ser problematiken med antibiotikaförskrivningen då. Jag har inte varit inne på det nu, men kinolonförskrivning på Alfebril UDI, det är vi urusla på också. Vet du någonting om när en förbättrad version kommer? För jag har visat lite staplar för kollegorna, men det blir liksom bombat direkt när man upptäckte att det fanns dubbelregistreringar. Mm. Så det är en ganska väsentlig sak att vi kommer till rätta med det. Mm. Så att det kan stå för den statistiken som genererar. Jag träffar Ingmar Kvarfort i morgon när jag är på regionala chefliga mötet, så jag kan fråga honom. Ja. Mm. Mm. Nu får vi ta ut personnummerlistor då, så får en titta på dem då. Så den här är tre stycken på samma. Alltså. Mm. Mm. Jag måste bara fråga, när man kommer till att man ska klickregistrera ny eller välja registrera, de knapparna kan man inte ångra heller, eller? Nej, det är ingenting, det kan man göra. Utan har man tryckt så är det så är det klart. Ja. Precis, ja. Mm.
och jag tror i den som vi hade visat annat, då är så mycket annat registrerat. Så man inte vill specificera kanske. Nej. Man tycker bara annat. Ja. Då blir det... Mm. Ja, vi diskuterar till exempel nu förlossningsvården. Feber under förlossningen, de går i vattenavgång. Är det en samhällsförvärvad infektion eller en vårdläkare infektion? Jag säger nej. Men det är väl egentligen, det är ju kvinnans streptokocka. Det är ju kvinnans streptokocka som hon blir sjuk av, eller hur? Det är väl en vårdrelaterad infektion. Man får diagnos på de här i slutändan. Nej. Det är ganska vanligt att vi sätter in antibiotika snabbt då. Och då hamnar det bland annat då. Men egentligen definitionen är ju så att säga en infektion som debuterar 48 timmar efter ankomst till sjukhus, en vårdrelaterad infektion. Mm. Så innan dess är det fortfarande en samhällsförvävat, fast att man har så att säga, om man har legat på sjuk... Om vi då ger antibiotika då, då är det då profylax. Alltså hon kommer in, 6 timmar senare så får hon feber. Och hon ska antibiotika. Zapp, så kommer det här upp. Det är inte profylax, det är faktiskt ett symptom. Men det är ingen vårdrelaterad infektion. Nej. Det är en samhällsförvävare. Utan då är det samhällsförvävare. Ja. Nej. Om inte ni anser att ni genom era ingrepp har orsakat en vårdrelaterad infektion. Men det tror man ju inte i de här fallen, eller hur? 48 timmar. Ja. Sen kan man säga att verkligen talar om vilken preliminärdiagnos man hade. Man satt in antibiotika, inte vad det var eller blev. Fast det ser inte verkligen ut för oss i förlossningsvården. Nej. Men än så länge, tills man kan ändra diagnosen. Så det finns en sak man kan skruva på för att kunna tolka statistiken på ett bra sätt och det ger en bra information. Men det är ett nationellt verktyg. Det är ett nationellt verktyg och alla sådana ändringar kan man ju inte genomföra så att säga, lokalt eller regionalt. Det måste ju gå igenom någon större process där. Och sen finns det väl inte obegränsade medel heller för att kunna göra sådana förändringar. Men jag tror nu har man samlat så att säga, förslag, förbättringsförslag. Och det var ju det, just det att man ska kunna ångra samt att man ska kunna ändra diagnosen. Det var väl två som man ska ta i tag med och ändra. Sen en praktisk grej är också med kinolonförskrivning som du är inne. Det är också så, ja, det har ändrat sig också nu lite med OBI hos män. Tidigare var det ju då ciprofloxacin mestadels. Nu kan man ju också använda Cenexid, så kanske det har också en effekt att det ändrar sig i förskrivningspanorama. Jag har också hört för några månader sedan att man Cenexid hos män. Precis, för en afibril urinvägsinfektion. Precis. Det är inte ciprofloxacin som jag hade. Ja. Kanske det ser ni effekter vi har bytt. Ja, jag tror jag måste tacka för mig. Jag har glömt att jag skulle ha ett mottolksamtal. Tack så mycket. Tack.